Jag och Sara har tänkt framföra ett otroligt maginummer. Med hjälp av en flaska och ett stycke glas. Men först hade jag tänkt bjuda dig på ett glas, Sara. Oj, man tackar. Snygg fluga du har också där. Tackar, tackar. Det är ju ett elegant nummer. Då måste man ha lite extra stil. Skål, då. Skål. Mm. 1975, gott va? Mm, jättegott. Du kan få lite till om du vill, man ska inte vara snål, det har jag alltid sagt. Tack. Men du, Charlie, vad är det där röret för något? Vad har du... Där, men det vet du ju, vi har ju repat med det här hela dagen. Det här är ju till numret vi ska göra. Jaha, ja men då har vi bara börjat då. Ja. En flaska och ett glas, de kommer att byta plats. Snyggt! Vi kan väl göra det tillsammans? Eller? Gör det. Snyggt! Kolla in den här då. Nej, vänta. Nu var det ju två glas här, Charlie. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Ja, men var är flaskan då? Den är här i fickan. Det här är ett trollerinummer. Det är meningen att vi ska lura publiken och det är ju jättelurigt att ha flaskan i fickan, eller hur? Ja. Men vad är det här för någonting då? Det är min fluga! Förlåt, det händer mig ibland. Jag ber om ursäkt för... Och här är det ju en flaska nu. Sara, det finns något som jag kanske borde ha förklarat för dig innan vi började. Det är att när man gör ett trollerinummer, då kan man inte lyfta på rör hur som helst. För då kan man råka avslöja någonting som inte ska avslöjas. Oh, förlåt. I det här fallet är det okej, för detta är en extra flaska som vi har med oss om den andra skulle gå sönder. Men vi kan markera den här så ni kan känna igen den under resten av numret. Det är bra. Så fortsätter jag raskt. Mm. Kolla in den här då. Va? Och nu är en flaska här. Sara! Har jag sagt om man lyfter på rör? Förlåt publiken, det här är faktiskt en extra flaska. Vi tar bort den. Ja. Det är väldigt slarvigt. Sorry. Kan inte du bara fortsätta numret så glömmer de bort den här fadäsen? Ja, fortsätter numret. Fy, vad snyggt! Men du, Charlie, det här är så listigt. Kan inte jag bara berätta hur jag gör? Okej, okej. Det är nämligen så otroligt häftigt att jag har med mig en extra flaska! Fy, vad smart! Genialt. Ja, det är verkligen genialt. Genialt. Nej, men du, var det här då för någonting? Oh, där var ju den. Förlåt. Lite extra stil. Kolla, jag har också en extra flaska. Ja. Smart va? Och titta här. Hopp, hopp. Oj. Hoppa. Och jag har faktiskt också en extra flaska. Såklart. Och kolla, jag har en här. Ja. Jag har en extra flaska här. Ja, har faktiskt. Du en extra? Ja, jag har en extra här också. Tänkte det. Ja. Jag har det också. Och jag med. Och där var en. Och du var har en extra flaska. Ja. Jag tänkte avsluta det här med att bjuda på ett litet glas. Tack. Skål. Skål. Tror att han får bjuda på något att dricka efter den här.